Come on, go and look at that banana. Esplanaden 10, som så. Kör uppåt. Närmning. 69. Dygn 69. Uppgraderad, här bland gamla knapparna. Jag har en film på den här hissen. Det här är antåg. Fucking KSS. Från bottenrivet till maskinrumslös. Nej, den har alltid varit maskinrumslös. Han hoppade två våningar åt gången, så det 3-2 på en gång. I början av året var den inte moderniserad. Moderniserad 2011.